Vi har ju fått ganska många frågor kring hur många som är konstaterat smittade i respektive kommun. Med anledningen av att det i vissa kommuner varit ganska små siffror så har vi velat inte dela upp det per kommun utan istället liksom redovisa det på regionnivå. Detta med anledningen för att man inte ska kunna dra slutsats om en enskild individ och att vi på så sätt kanske skulle kunna röja patientsekretessen. Nu har vi dock alla kommuner utom en har kommit upp i 10 fall eller fler och då tycker vi att då är det liksom ingen risk att vi röjer patientsekretessen för den enskilde och det är därför nu vi passar på att gå ut med de här siffrorna. Vi kommer också kunna gå ut med dem någorlunda regelbundet, ungefär en gång i veckan har vi sagt att vi kommer presentera detta då för att hålla er uppdaterade också. Hur man tolkar de här så vill jag ändå ha några synpunkter liksom, så att ni tar med det. Det ena är att det här är då alla konstaterade fall. Från början så provtog vi framförallt de som var ute och reste. Då var det ju resenärerna som hade varit utomlands och kom hem med symptom. Från början var det ju Kina och sen blev det ju Italien och sen blev det fler och fler länder. Medan nu sista liksom, månaden och en halv så är det ju de patienterna som läggs in på sjukhus med symptom, de som bor på särskilt boende eller de har hemtjänst plus personal inom regionen och vård och omsorg, alltså kommunernas personal. Så att det är vad de här siffrorna avspeglar och sen självklart är det också lite beroende på hur stora kommunerna är såklart. Men det är det man får tänka när man ska tolka de här siffrorna då. Och en kommun då har vi valt att redovisa som färre än 10 fall och kommer göra så till den kommunen också kommer upp över 10 fall. Viktigt att säga också att det här är, vi har ju sagt sedan rätt många veckor tillbaka att vi har en allmän samhällsspridning i Kronoberg och det är ju det vi fortfarande håller fast vid. Detta visar ju som sagt de här olika grupperna av individer som vi provtar nu, exakt hur det ser ut ute i samhället kan vi ju inte säga utifrån de här siffrorna utan vi förutsätter att det finns en samhällsspridning i hela Kronobergs län så att man inte tar detta som en liksom, garant för att det ser lugnare ut i Lessebo än i Växjö till exempel. För det kan vi egentligen inte veta utifrån de här siffrorna. Hur det ser ut ute i samhället. Utan det är de som söker sjukvård och vår hälso- och sjukvårdspersonal. Och kommunernas vård- och omsorgspersonal som representerar de här siffrorna. Det var egentligen det som jag har varit mitt budskap idag. Och det var ju lite, passar ju rätt bra när vi ska fortsätta prata lite om hur det ser ut och arbetet ute i kommunerna. Så jag lämnar över till er helt enkelt. Jag är Gunilla Östedt, chefläkare för primärvård och rehab. Vi börjar med att berätta lite generellt om de omställningarna vi har gjort i primärvården. Det första vi startade med där i mitten på mars, det var det här med dubbla flöden. Alltså att vi har separerade flöden för alla de med någon form av luftvägssymptom och våra andra patienter. Och detta har gått bra. Det är en vårdcentral som rent lokalmässigt har haft svårt att ordna detta och då har vi löst det på annat sätt. Men det är ett arbetssätt som har satt sig bra vid det här laget. I samband med det så kommer också hela det här med skyddsutrustning förstås. Det kom ju upp i tisdags också det här med minskningen av antalet besök och det ser vi väldigt tydligt. Det ser lite olika ut men allt mellan 15% och 40% minskning på olika vårdcentraler av besöket även när man då räknar in de digitala besöken. Så en påtaglig minskning. Men en väldigt stor ökning av antalet videobesök. Och vi försöker lösa så mycket det går via distanskontakter, via videobesök. Och den ytterligare omställningen som vi har börjat göra är just detta med våra 70-plussare, att vi ska ta stor hänsyn till dem. Och vi värderar varje enskilt besök. Behöver den här individen komma till oss? Finns det anledning att skjuta upp besöket? Finns det anledning att istället ta det via videobesök? Och en hel del besök kan man dela upp. Man tar in patienten för att kanske ta blodprover och blodtryck och så tar man resten av besöket med video för att minska tiden man är på vårdcentralen i alla fall. Och ett stort budskap är att vi finns där för de som behöver vård. Vi är ju lite oroliga för den här stora minskningen av besök. Vad är alla de som skulle behöva komma till oss egentligen? Och tillgängligheten är god. Vi finns till hands per telefon och
för de som behöver komma till oss. Och tack vare videobesök och så kan vi göra besöken på ett säkert sätt också. Och vi fick också ganska tidigt signaler från Stockholm att den stora delen för primärvården är ju det här med vårt samarbete med kommunerna. Det är de som blir sjuka tidigt i förloppet och det är där vi behöver lägga mycket fokus. Och vi har ju sedan tidigare ett väldigt bra samarbete mellan primärvården och kommunerna i Kronoberg. Våra boenden rondas av med läkare på våra vårdcentraler. Vi har bra kontakt angående hemsjukvård och så också sedan tidigare. Men nu har vi haft ett behov av att öka upp det här. Så vi har mer läkarmedverkan under veckorna. Och vi har också förstärkt upp jourtid. Så att under kvällar och nätter och helger så har kommunens sköterskor bättre tillgång till våra läkare och kunna rådfråga och kunna få besök om det behövs. Och det har behövts läggas mycket tid på inte minst kontakten med närstående och hantera den oro som finns när det uppstår utbrott på våra boenden. Vi gjorde också tidigt en översyn av de läkemedel som finns i kommunernas förråd, den syrgas man har tillgång till. Allt för att kunna hantera så mycket som möjligt på plats på våra boenden. Att ge de här patienterna så bra vård det går. Att man ska ha tillgång till syrgas, till dropp, till symptomlindrande läkemedel vid behov. Och det har också etablerats bra kanaler för en regelbunden kontakt med våra MASar. Där har ju Roland och Lars Andol pratat tidigare och pratat om det samarbete de har satt igång. Så att vi har avstämningar någon gång per vecka och ser hur läget är och vad vi behöver förstärka. Ja, vad händer då när någon blir sjuk på våra vårdnader? Och där tänkte jag lämna över till Karina. Jag heter då Karina Ingelsson och jobbar som medicinskt ansvarig sjuksköterska i Växjö kommun. Jag kan börja med att berätta om nuläget hos oss då. Vi har 43 insjuknade omsorgstagare och 13 av dem är avlidna och 5 har tillfrisknat. Förlåt, kan du få siffrorna igen där? Ja, vi har 43 omsorgstagare som har insjuknat och 13 av dem är avlidna och 5 har tillfrisknat. Sen har vi då, som vi känner till, 49 medarbetare också som har testats positiva för covid-19. Det är 3 stycken särskilda boenden som är drabbade och vi har också en liten spridning i en hemtjänstgrupp. Och för övrigt så är det enstaka fall i hemtjänsten vi har. Ett av de särskilda boendena är korttidsboendet där vi har en enhet där, som är avsedd just bara för de som är smittade med covid-19. När någon då blir sjuk på särskilt boende så är jag för det första väldigt noggranna med att efterfråga symptom och observera de som bor på särskilt boende. Och finns det då några tecken på att det skulle kunna vara covid-19 de lider av så inför vi skyddsutrustning då omgående. Och så sker det ju en provtagning enligt de riktlinjerna som finns. Vi använder samma skyddsutrustning som man gör på sjukhus. I vår kommun har vi beslutat oss för att vi alltid tar kontakt med närstående. Och är det på en avdelning så får även de närstående till de andra omsorgstagarna. Och omsorgstagarna själva naturligtvis information om att det är någon som har insjuknat på avdelningen. Vi sätter ju också upp ett anslag på dörren till boendet så att man vet när man kommer hit att vi har någon som är smittad där. Vi har ju haft besöksförbud länge på våra särskilda boenden. Vi gör alltid då också en individuell planering av den fortsatta vården. Det innebär att den enskilde, uttala sig själva, så blir de tillfrågade hur de skulle vilja att vården framöver ser ut.
i det läget så vet man ju aldrig hur det här kan utveckla sig. Vissa blir snabbt allvarligt sjuka, men många blir bara lättare förkylda också. Det ser väldigt olika ut även bland de äldre. Det finns ju en stor rädsla för det här, så därför tycker jag det är skönt att kunna säga att vi också har många äldre som faktiskt inte blir så allvarligt sjuka av det här. Många väljer att från början att man säger att man vill hellre vara kvar hemma där man bor. Man vill undvika sjukhusvård om det går. Sen kan det ju ändå hända om man blir sämre att man ändrar det beslutet och vill få vård på sjukhus. Och det är ju i dagsläget absolut inga problem heller, utan vi kan ju erbjuda den vårdnivån som krävs. Och det känns ju skönt att kunna säga. Vi har ett väldigt gott stöd ifrån primärvården med läkare, så vi får den läkartiden vi behöver, och ja, vi är väldigt nöjda med kontakterna med vårdhygien och smittskydd också, som är mycket ute i våra verksamheter och observerar och informerar våra medarbetare. Varför vi får in den här smittan på särskilt boende, det är ju väldigt svårt att säga. Man skulle önska att man hade svaret på det, men det pågår ju nationella utredningar utav det här. Naturligtvis så är det ju så att det här förs in via en människa, och eftersom vi har besöksförbud så är det ju så att det är troligt att det är våra medarbetare som har det med sig. Vi tycker att våra medarbetare har goda kunskaper när det gäller hur man ska arbeta för att undvika smittspridning. Men det är väldigt många moment som ska bli rätt för att man inte ska sprida smitta. Man ska ta av och på sig den här skyddsutrustningen på rätt sätt. Man ska hantera tvätt och man ska hantera köksarbetet på rätt sätt. Och minsta lilla fel kan göra att man sprider smitta. Så det vi försöker göra nu då är att vi verkligen påminner hela tiden om basala hygienriktlinjer, och vi försöker ha information där man ska ta av och på sig skyddsutrustning så att man verkligen kan läsa sig till hur man ska göra och se på bilder hur det ska gå till. Vi gör checklistor och kollar av att vi har den utrustningen som finns. Försöker se till att vi har så goda lokalmässiga förutsättningar som möjligt. Försöker absolut hålla på den sociala distanseringen och försöker hjälpa våra äldre att ändå ha de sociala kontakterna som de så väl behöver. Det vi också är lite oroade för är ju bemanningen. Vi har sett på det boendet där vi har flest insjuknade nu att det har varit väldigt svårt att få tag i medarbetare med kort varsel, och man får ta in nya som inte arbetat på boendet innan. Just nu så håller vi på att rekrytera för fullt. Vi ska ta in 140 nya medarbetare som ska introduceras i vården. Och vi märker ju att de som har fått arbeta mycket nu behöver avlastning, och de behöver mycket stöd. De behöver få prata om rädslan och oro inför det här, och vi arbetar för att försöka erbjuda dem det. Det bästa stödet för att minska oron och rädslan är ju att försöka sprida kunskap om det. Tack så mycket. Mikael? Ja, vi har ju hittills pratat ganska mycket om hur verksamheten i sig påverkas. Men nu börjar vi ju faktiskt också se att på våra prognoser hur vår egen ekonomi också påverkas på detta. Så jag tänkte lite kort redovisa för detta. Det finns ju när det gäller sjukvården ett muntligt löfte om ersättning krona för krona, som det hette. När det gäller de omkostnader som vi har som är direkt relaterade till corona. Tyvärr när vi nu läser förordningen så är det inte alls så tydligt att det verkligen är krona för krona. För det finns ju en bestämd pott. Den är visserligen ökad nu, men det finns ju liksom en bestämd pott, så att det är klart att blir kostnaderna högre, när vet vi inte vad som händer. Det är också så att kostnaderna ska redovisas i november, och sen ska Socialstyrelsen så att säga prioritera mellan kommuner och regioner vilka som ska få pengar. Så att vi vet ju i slutändan inte om det blir krona för krona. Men vi har ett muntligt löfte, och vi har inget annat sätt att räkna än att vi räknar med att de extra kostnaderna ska vi få täckning för. Så gör vi när vi räknar våra prognoser. Sen får vi bara hoppas att det verkligen blir så.
Sen finns det naturligtvis lite positiva effekter. Vi har väl alla hört talas om de 15 miljarderna som pratas så mycket om som ska fördelas till kommuner och regioner. Och det låter ju väldigt mycket pengar, 15 miljarder, och det är väldigt mycket pengar. Men vi har också väldigt många verksamheter som ska dela på de pengarna. Slår man ut det då så går ju 70% till kommunerna och 30% till regionerna. Och sen är vi 2% av regionerna befolkningsmässigt. Vilket slutar med att vi får 100 miljoner av de där 15 miljarderna. Så finns det lite övriga generella statsbidrag som då höjs och som görs om. Så att i slutsumman så att säga så blir det 136 miljoner kronor som vi får extra. Och det låter ju väldigt mycket, 136 miljoner kronor, det är väldigt mycket pengar. Men vi ser ju samtidigt en skatteunderlagsprognos som kommer häromdagen som visar då på minus 199 miljoner. Så de 136 räcker alltså inte ens till att täcka för de minskade skatteintäkterna. Då har vi dessutom kollektivtrafiken som går utöver som vi inte har fått någon krona för krona löfte om. Men där regeringen säger och uppmanar medborgarna att man inte ska åka så mycket kollektivt. Och så uppmanar man oss då samtidigt att köra fullt utbud för det inte ska vara trångt för smittspridningens skull, vilket vi naturligtvis följer. Men det gör ju att våra biljettintäkter samtidigt sjunker då med över 90 miljoner enligt våra prognoser. Så sammanlagt så är det ju inte så himla trevlig läsning. Sammanlagt så blir då coronaeffekten, om man säger så, på vår ekonomi minus 154 miljoner kronor. Så sammanlagt, istället för då ett stort prognostiserat överskott, så har vi en prognos nu på minus 10 miljoner som vi behöver hantera. Vi har precis fått de här prognoserna, så jag kan idag inte säga vilka åtgärder vi kommer att vidta. Det kommer vi har ju som tur väl är nu arbetsutskott varje vecka. Så den här frågan är ju högst aktuell på den dagordningen där vi behöver diskutera hur ska vi göra med de här pengarna som saknas, så att säga. Det var kortfattat hur ekonomin påverkas av corona hittills. Så det var bäst att tillägga. Det är klart att mycket av prognoser var det svårt att veta. Jag tackar för mig. Tack. Har vi några frågor så där omedelbart? Det finns ju ett boende, vad jag förstår, som är väldigt hårt drabbat. Ja.